Tack för ordet. FNs sändebud besökte oss för drygt 2 veckor sedan och redogjorde för vad medlemsstaterna borde göra för att förhindra att EU-medborgare åker till Syrien, Irak, Libanon, Mali, Nigeria, Somalia, Palestina, Jemen, Afghanistan, Pakistan, Tunisien, Libyen, Egypten och så vidare och så vidare. Han menade att medlemsstaterna borde utnyttja det utrymme som ges i säkerhetsrådets nya resolution 2178 om resande jihadister, som flera av er har nämnt här tidigare idag. Då är ju frågan, hur ser ni på att man ska implementera denna nya resolution i medlemsstaterna? Partier i sin iver att tydligt framstå som motståndare mot invandringskritiska partier förbiser genom sin bångstyriga inställning den verklighet vi står inför. Rapporter som nu presenteras visar en tydligt att galna islamister är det största hotet mot västvärlden idag. Det som oroar mig är att ytterst få personer i denna kammare lyfter fram säkerhetsfrågan som en relevant aspekt i sammanhanget. Det pratas om stigmatisering, arbete genom civila organisationer, mänskliga rättigheter hit och dit och legitima skäl att åka till Syrien. Jag vill hävda att det inte finns ett enda legitimt skäl att åka till Syrien idag, om du inte jobbar för Röda Korset. Och det kan jag lova att killarna som sitter och syper i sig ISIS-propaganda i sina hem inte gör. Jag vill göra det väldigt klart att vi måste lyssna på korrekta analyser, även om man skulle vilja att världen var annorlunda beskaffad. Många verkar leva i en rosa fluffig bubbla, och även om det låter så fint så är det inte den verkligheten vi har att förhålla oss till. Resande jihadister är ett verkligt akut hot mot inte bara EU utan även mot länderna dit vi exporterar krigare. Enligt FNs säkerhetsråd är det ett hot mot internationell fred och säkerhet. Det här är cirkulär migration som den ser ut i den riktiga verkligheten. Den verklighet vi såg exempel på här i Bryssel samma dag som vi här i församlingen valdes in. Vi måste få till ett fungerande samarbete inom EU när det gäller bättre övervakning, informationsutbyte, Schengensystemet, viseringssystemet, polissamarbete, gränsskyddet, gemensamma riktlinjer för när man ska dra in passen för EU-medborgare, arbeta med transitländer och EU-regler för att förhindra jihadisterna återvända till EU-mark, få Europa för återvändande och kasta ut dem som ändå lyckas ta sig igenom EUs så kallade gränsskydd. För det någon gång vi ska vara tydliga så är det nu. Stanna där ni är. Dörren är stängd. Tack.